Ja, men vi sitter ju här i kurslokalen och har... Vi är mitt i... Lite drygt mitt i hypnosinking-kursen. Yes. Och kursdeltagarna är på lunch. Yes. Och då tänkte vi prata lite om hypnosinking och framförallt om boken. Hur länge sedan är det vi skrev den? 2018. 2018 tror jag vi släppte. Precis. Och den innehåller dels förklaringar om hur det här konceptet funkar. Och vad det bygger på. Ja, så att man förstår konceptet. Och sen så övningar. Och det är det vi gör här i kursen. Precis. Men rekommendationen är att om du köper och läser boken, så gör övningarna. För det är det som det hela bygger på. För att då får du direkt feedback på att de här sakerna funkar. Ja, för att vi har ju upptäckt att när man pratar om mental styrka och mental träning, så finns det ju en vana att man tänker sinne och kropp som att, så när man jobbar med sinnet, det är inte samma som att jobba med kroppen. Men vi utgår från principen att det är egentligen kroppssinne, att det vi gör med kroppen automatiskt påverkar psyket, och det vi gör med psyket märks på kroppen. Så vi använder fysiska övningar både för att lära ut fokus, lära ut spänningskontroll, andningskontroll, men också för att deltagaren ska kunna direkt genom egen erfarenhet få återkoppling på sitt mentala tillstånd. För kroppen beter sig annorlunda i form av balans, stabilitet, styrka, beroende på vilket mentalt tillstånd, vilket fokus, vilket mindset vi har. Ja. Du brukar rita upp en bild på ett träd där så att säga, rötterna är under marken, så att de ser man inte. Nej. Men det är ju egentligen inte, som du brukar säga, då, det är inte träd och rötter. För det skulle, ingen av dem kan existera separat. Precis, det är samma delar av samma helhet. Ja, exakt. Så trädet är den synliga delen av rötterna. Den delen av rötterna som vi kan se. Och på samma sätt, kroppen är den delen av personens psyke som vi kan observera. Och på samma sätt då kan kursdeltagarna observera sin egen kropp och genom kroppen få återkoppling på sitt mentala tillstånd. Ja. Vi har ju faktiskt den här som du precis har förklarat för våra kursdeltagare. Ja. Kan du förklara det? Ja, det här är en modell som handlar om känsloregleringssystem eller motivationssystem som bygger på evolutionspsykologi. Jag har lärt mig den från professor Paul Gilbert. Och vad den handlar om är att vi har framförallt då tre typer av motivationssystem. Vi har fler, men Gilbert använde sig av tre i samband med att han utvecklat compassion focus therapy. Och om man ska kort gå igenom dem, så hot- och skyddssystem, som själva namnet säger, har syfte att ta hand om oss i situationer som uppfattas som hotfulla. Och där den kan vara aktiverande i form av kamp eller flykt, att kroppen gör sig redo för kamp eller flykt. Den kan också vara hämmande på det sättet att man kan låsa sig och frysa när man hamnar i en pressad situation. Sen har vi driv- och lustsystemet. Det är det systemet som är mest premierat, kan vi säga, i vårt samhälle. För att det är ju människor som vill åstadkomma saker. Men det här har vi alla inom oss. När vi vill uppleva någonting, skaffa oss någonting, vi önskar saker och ting, oavsett om det är att skaffa sig en utbildning, skaffa sig körkort, skaffa sig en partner, skaffa barn, vinna, lyckas, uppleva. Och det här systemet är aktiverande, och det är naturligtvis på ett annat sätt aktiverande än hot- och skyddssystemet, utan då är det mer, om det här handlar om kortisol och adrenalin och noradrenalin i form av hormoner, så är det här dopamin, alltså det är lyckohormon eller lyckorushormon skulle man kunna säga, för att man får en kick, som det heter, när man jobbar efter någonting man vill ha och när man lyckas nå det. Gör inte dopamin också att man vill ha mera? Ja, absolut. Det är det som gör att det här var bra, nu vill jag ha mera. Precis så. Och sen har vi tredje systemet som då på engelska kallas för, det här kallas då threat system, drive system, och det här kallas för soothing system. På svenska kallar vi det lugn, trygg system. Också man kan säga påkopplad tillsammans med andra, i kontakt med andra. Och här handlar det inte om att vilja ha någonting, utan snarare bara om att få landa, att få vara, att ladda om, att känna sig trygg, att vila. Och de här tre systemen är alla lika naturliga, men det dominanta systemet är hotsystemet.
Eftersom hjärnan är framförallt konstruerad för överlevnad och inte för ett bra liv. Så när hjärnan uppfattar att tolkar situation som att den kan vara hotfull på ett eller annat sätt, så har det här systemet förmågan att köra över de andra två. Det som vi gör i hypnothinking är att vi lär ut verktyg för att stärka framförallt lungsystemet. För att vi kan inte ta bort 500 miljoner år av evolution som har lett till liksom, utvecklingen av människans hjärna. Så det här är instinktivt ett dominant system. Men det vi kan göra är att vi kan stärka och utveckla förmågan att koppla på lugn och säker och trygg systemet som kan göra att den här inte dominerar oss fullständigt, utan att vi kan skapa distans till våra rädslor och välja hur vi ska agera. Just det. Och Andrew Huberman, eller hur det ska uttalas, som är neurobiolog, han sa ju det att hypnos är ett väldigt speciellt tillstånd. Därför att du är lugn, avslappnad, men du kan samtidigt vara, eller också ska jag säga, och du kan samtidigt vara extremt fokuserad. Och normalt då, så det här är ju smalt fokus. Precis. Det är faran, och så spetsar vi oss på det. Ja. Det här är också fokus. Det här vill jag ha. Spetsar vi mig på det. Så normalt är vi inte fokuserade när vi är avslappnade, lugna. Precis, man blir upphetsad. Här blir man rädd, här blir man upphetsad. Ja, exakt. Och båda grejerna upphetsad, att allting hetsas uppåt. Man blir upprörd. Här blir man upprörd, här blir man upphetsad. Det var bra. Eller hur? Ja. Men så vanligtvis när man ser till folk att fokusera, skärp din uppmärksamhet, skärp till dig, så blir det så här. Så fokus blir förknippad med anspänning. Och när folk ska slappna av, aktivera lungsystemet, ja, då slappnar man av. Då börjar man också tackla av liksom, i sinnet. Men vad hypnothinking handlar om, den förklarar egentligen principen både bakom mental träning, hypnos, meditation. Och den går ut på att öva upp förmågan att vara maximalt avslappnad i kontexten, som kontexten tillåter då, sammanhanget, och samtidigt väldigt fokuserad. Och det är ett tillstånd som alla de bästa performers alltså har, oavsett om det är fråga om idrott eller musik eller föreläsning, samtal, kommunikation, vad det än handlar om, så är de så himla skarpa i det de gör, och samtidigt ser det så lätt ut. Ja, exakt. För att de använder minimalt med energi, och det ser så självklart ut när de gör det. Exakt. Så om vi tar, så Andrew Huberman sa att det här avslappning och fokus är hypnos, men med hypnothinking så är det också att kunna använda det i vardagen. När vi inte kallar det för hypnos, det är inte någon som hypnotiserar mig. Nej. Eller jag gör ingenting, utan det är en övning för att kunna ta med sig det till vardagen. Undertiteln är också fokus bortom tvivel. Så att, exakt. Och det fokuset kan du inte ha om du spänner dig och anstränger dig. Nej, för att när man tvivlar, spänning hänger ihop med anspänning, med osäkerhet, med inre tvivel. När jag känner mig trygg behöver jag inte spänna mig i onödan. Nej. Så det här är ju ett sätt att bygga upp det man kallar då för inre trygghet, men på ett väldigt konkret och handgripligt sätt. Ja. Men då så. Gud, det känns som... Ja. Det var det. Köp boken, nu. Det är inte hypnos. Toppen.